Nu påstår Aftonbladet Susanna Kierkegaard att SD ljuger om EUs tvångsrenoveringar. Och jag har med mig Charlie Weimers, sverigedemokratisk Europaparlamentariker direkt från Bryssel, för att bemöta det här påståendet. Charlie Weimers, stämmer det här? Ljuger SD? Ja, man skulle ju önska det. Jag skulle önska att det inte fanns ett förslag från EU-kommissionen som föreslår att 1,8 miljoner fastigheter i Sverige ska tvångsrenoveras de närmaste tio åren. Men det gör ju det. Och vad som värre är, är att Socialdemokraterna driver på här i EU-parlamentet för att göra förslaget ännu värre, ännu hårdare mot villägare och hyresgäster, bostadsrättsinnehavare i Sverige. Men vad är det som ligger bakom det här påståendet då? Ja, det är ren socialdemokratisk panik. Eh, Sverigedemokraterna lyfte det här i partiledardebatten i onsdags eh, och helt enkelt eh, frågade Socialdemokraterna varför de som ett så kallat arbetarparti vill försvåra livet och kanske driva människor från hus och hem om det här förslaget skulle bli verklighet. Det som är situationen just nu är att kommissionen har kommit med sitt förslag Europaparlamentet har kommit med ett annat förslag, det som Socialdemokraterna står bakom. Och medlemsstaterna i rådet vill försöka minimera skadorna i det här förslaget. Den förhandlingen pågår. Det kan bli ett bättre utfall än det socialdemokratiska men det finns inga garantier. De som ljuger det är i vanlig ordning Aftonbladets ledarredaktion. Men, men nu skriver ju då Aftonbladet... Men det vi vet säkert är att det inte blir några tvångsrenoveringar av privatbostäder. Vad, vad grundar det sig i? Ja, det grundas ju i att medlemsstaterna har en bättre linje än kommissionen och Europaparlamentet och att man räknar med att förhandlingarna då ska leda till att skadorna i det här förslaget begränsas. Men... Eh, som det brukar heta, It ain't over until the fat lady sings. Alltså, en förhandling är aldrig slut förrän den är slut. Eh, så det återstår att se eh, vad som händer med det här förslaget. Men faktum kvarstår ju att Socialdemokraterna har drivit på för ett förslag som skulle driva människor från hus och hem som skulle höja hyrorna med 30 procent eh, som, som skulle innebära då eh, Renoveringskostnader för en villa på 100 kvadrat, ett litet hus omkring halv miljon kronor. Mm. Eh, och Det är viktigt att väljarna får klart för sig att Socialdemokraterna står för det nu när vi går till EU-val. Eh, så länge de inte eh, gör en pudel och ber om ursäkt för att de har drivit en sån här, eh, ja, sån här väldigt eh, tuff linje gentemot småsägare och hyresgäster Ja, då kan ju väljarna bara förvänta sig mer av sånt från sossarna i nästa mandatperiod. De här siffrorna då som har nämnt som ja, en halv miljon, upp till en halv miljon då, att småhusägare tvingas ja, renovera då sina hus för, för att nå upp till det här där direktivet om energiprestanda för byggnader. Mm. Är de siffrorna korrekta? Eller vad baseras de på? För det är ju Villaägarnas förbund som då har tagit fram de här siffrorna och det är väl inte på, eller har jag missuppfattat något? Nej, villägarna har ju experter på de här frågorna som sitter och räknar på vad eh, renoveringar exempelvis då att eh, eh, renovera ett hus så att det eh, går från eh, klass G till klass D skulle kosta. Eh, vi har inte hittat på några egna siffror. Vi lutar oss mot villägarnas beräkningar och eh, Eh, renoveringar, det vet var och en som, som äger ett hus, renoveringar är inte billiga. Och, och det här, de siffrorna som villaägarna tagit fram då, det utgår då ifrån det ursprungliga förslaget? Ja, det utgår ifrån kommissionens och EU-parlamentets förslag som ligger eh, i, i princip eh, identiskt. Som Socialdemokraterna har röstat ja för? Ja. Vad är motiveringen för Socialdemokraterna att rösta ja till det här förslaget? Ja, det är ju klimatvansinne, skulle jag säga. Att, att, att man, man låter klimatpolitiken helt enkelt få trumfa alla andra intressen. Det var ju sett att man, man är beredda att höja levnadsomkostnaderna för människor i, i klimatets namn tidigare. Och Nu gör man det på ett sätt som exempelvis den tyske finansministern Habeck kallat ett hot mot den sociala freden. Det är inga små ord, men det är sanning. De skriver också i Aftonbladet nu då att svenskarna behöver inte oroa sig i egenskap av husägare. Eh, vad, vad, vad baserar de det på? Ja, det, det, den frågan tycker jag de ska svara på. för Svenskarna borde definitivt oroa sig om det blir en eh, ny majoritet som är rödgrön här nere. Då kommer det mer vansinne från Europaparlamentet med eh, de svenska Socialdemokraterna i spetsen. den saken är säker. Därför är det viktigt, oavsett vad man tycker om EU så är det väldigt viktigt att man går och röstar mot det här vansinnet den 9 juni. Jag tänker mer om det har framkommit liksom några nya uppgifter i förhandlingarna kring det här förslaget som innebär då, de, de nämner ju bland annat då att, det, eh, att man inte vill ställa några specifika krav på privatbostäder. Mm. Var kommer de uppgifterna ifrån? Är det, är det samma förslag? Ja, det är ju, ju saker som har läckt ut från förhandlingarna att eh, just medlemsstaterna har lyckas pressa förhandlingarna i rätt riktning. Eh, och det, det är naturligtvis positivt. Men om det blir slutresultatet, det återstår att se. Men att Aftonbladet då kan eh, redan nu konstatera att det inte kommer några nya förslag eh, som, som vill tvinga ägare av privatbostäder att renovera eller byta värmesystem, eh, som man har föreslagit i Tyskland några sådana garantier kan bara ges om det blir en konservativ majoritet i Europaparlamentet. Det går ju också att läsa då att det här skulle vara någon form av skrämselpropaganda. Men egentligen så har man ju bara lyft en debatt alltså kring det här just för att kunna förhandla om förslaget. Har jag förstått det rätt? Det rapporteras ju väldigt lite om EU-politik hemma i Sverige. och Det vi vill göra är att lyfta en fråga som på kontinenten har varit nära på att fälla regeringar, inte minst i Tyskland, men som i Sverige knappt ens diskuteras villägare, och hyresgäster är inte medvetna om att Sveriges största parti vill chockhöja hyrorna för dem, vill tvinga folk att renovera för en halv miljon. Den debatten är viktig att föra för demokratins skull. Det är det vi gör och det första Aftonbladet gör är att få panik och sitt partis vägnar och anklaga andra för lögn. Vi ljuger inte, vi har fakta på vår sida. Ja, för om man läser det här då, som skrivs i Aftonbladet så menar ju de egentligen att det som sägs i EU egentligen inte spela någon större roll? Ja, um, om det vore så väl. Men här har ju EU faktiskt um, rätt att lagstifta enligt EU-fördragen, så det spelar visst en väldigt stor roll uh, hur vi uh, röstar i Europaparlamentet i de här frågorna. Jag menar, uh, på klimatområdet så har det varit en rad lagar i uh, Eh, namnet av eh, Fit for 55, som hela klimatpaketet eh, kallas. Det handlar om att eh, minska på skogsbruksarealer minska på jordbruksarealer. Vi har ett totalt vansinnigt vattendirektiv. Man vill skrota gamla veteranbilar i klimatets namn. alltså Listan kan göras hur långt som helst på det här klimatvansinnet som har för, eh, gått under den här eh, mandatperioden. Det vill vi få slut på, och det spelar roll som sagt var vilka som sitter här nere. Skulle du säga att Aftonbladet försöker liksom nonchalera eller förminska konsekvenserna av det här förslaget? Det Aftonbladet vill göra är att försöka få bort den här frågan från bordet för de vet att de väljarna har klart för sig att Socialdemokraterna vill tvinga dem att renovera sina hus som i många fall riskerar att bli helt värdelösa på grund av ett sånt krav ja, då kommer de att röra sig bort från Socialdemokraterna. Det är hela anledningen till deras artikel. Och vad, vad säger du om den här retoriken som de använder? Ja, det är en försmak av vad som komma skall i valrörelsen. Men, men var så säker, vi, vi kommer att och strida tillbaka. Eh, tack Charlie Weimers för att du svarade på mina frågor. Och tack för att ni tittar på Riks.